Det gick till tredje kartan, men nu har NIP säkrat sin finalplats här på DreamHack. Vi har Michael Ehlen med oss. Hur känns det? Det känns otroligt. Hur skönt som helst. Första gången jag är i finalen i internationell turnering och det är bara super allting. Om vi ska försöka titta lite innan matchen, draften. Det blev Nuke, Katche och slutligtvis Inferno. Hur kände ni inför kartorna som skulle spelas? Vi var ganska komfortabla med Nuke. Den har varit en av våra starkaste kartor när vi har plackat. Kanske har vi inte varit så bra på, men de pickade kanske och vi fick köra den helt enkelt. Vi försökte vårt bästa, men de var helt enkelt det bättre laget på kanske. Så gick vi över till Inferno, vi gick in med supertag. Jag har migrän, jag har haft migrän ända sedan i morse. Så jag tänkte bara, nu ska jag gå in med all energi jag har kvar, så får jag vila inför finalen ifall det blir en final. Vi gick in med supertaggade och vi lyckades vinna med ganska komfortabelt. Om vi tittar på Katche, så precis som du säger, så kändes det inte alls som att ni kom in i matchen. Likadant hade ni problem i gruppspelet mot ESC på just Katche. Vad är det som inte funkar på Katche? Jag vet inte riktigt. Det är en svår bana. Vi är ett nytt lag. Man måste lägga ner mycket tid på Katche. Det är ungefär som train. Man måste lägga ner mycket tid på train och man måste lägga ner mycket tid på Katche. Vi har helt enkelt prioriterat andra kartor. Och om vi tittar sen på Inferno så såg det väldigt, väldigt enkelt ut. Var det de som var dåliga? Var det ni som var bra? Vad var det som klickade? Vad var det som gjorde att det såg så enkelt ut? Nej, vi tänkte nu ska vi ge allt och vi gav verkligen allting. Och vi ägde dem. Vi kom in i ett bra jäkla momentum i början av matchen och vi bara rullade på som CT. Tog 14-1. Sen så gick jag över till T. Det blev lite knackigare än vad vi trodde, men vi lyckades att vända och vinna den halvan. Så ja, det var så. Ja, och i den andra semifinalen nu så är det Navi som efter mycket om och en får spela mot LDLC. Vad tror du om den matchen? Vilket lag vinner och varför? Om vi ska kolla på på de matcherna som har varit tidigare och liksom ranking överhuvudtaget så tror jag LDLC vinner. Navi är jäkligt duktiga i slutspel och jag tror att de kan ta sig vidare och vinna över LDLC, men de måste nog ha sitt A-game allihopa. Men jag tror faktiskt på LDLC. Vilket lag vill du möta och varför? Jag skulle helst vilja möta Fnatic, men nu får fejta de matchen. Vilket är väldigt sportsligt gjort, grymt jobbat. Men om man ska säga något, det spelar faktiskt inte så stor roll. LDLC kanske, vi vill ta över tronen igen. Stort lycka till i den matchen, grattis till finalplatsen. Några sista ord? Tack så mycket. Jag vill tacka alla mina fans, alla mina vänner som supportar mig, min familj och alla sponsorer och NIP Gaming och allihopa. Tack så mycket.